Tjena Sons, det är TikCroft här och välkommen till en liten Call of Duty slash kod info-video. Jag vill inte spela in kod eftersom det blir tråkigt. Det kommer antagligen någon kod-zombies om någon vecka eller något. Tror jag vet inte. Men just nu har jag inte... Jag gillar inte kod längre. Så ja. Hoppas det är okej, men det kommer självklart andra videos med skjutspel då. Men kod kommer någon gång mer på kanalen när jag får mer motivation. Okej, någon vecka till kanske jag överdriver. Kanske någon månader om ni har min dator så... Ja, förlåt. För den låter inte så högt. Men jag är rätt nära min dator så... Det är fullt förståeligt eller vad det heter. Men ja. Inga Call of Duty-videos. För jag har fått min motivation tillbaks. Men alla ni kodälskare var kvar för kod kommer. Jag lovar. Men vi ses igen snart så hejdå.